Jag är professor i nanoteknologi. Och då säger de flesta, vad är nanoteknologi? Och då säger jag att ja, det är kunskapen och läran om att förstå material på den lilla, lilla skalan och hur det kan påverka den stora skalan. Vacker och så. Nanotekniken är ju tekniken där du kan starta med de minsta byggstenarna i naturen, atomer och molekyler, och bygga en struktur. Vilket innebär att du behöver bara använda precis så många som du behöver för att få den funktion du behöver. Så det är den mest optimala, hållbara teknologin som finns. Sen är det lite grann ett Gedanken-experiment. Därför är det vissa saker som man inte riktigt kan göra detta med. Men principiellt är det möjligt att bygga med enbart de atomer du behöver och inga fler. Ljuset i den gamla traditionella betydelsen kommer ju från en punktkälla. Och då stearinljuset eller brasan en gång i tiden eller elden, och sen har det blivit glödlampor. Och nu är vi inne tidigare att vi byter ut alla glödlamporna mot LED-lampor istället. Och LED-lampan är en halvledarkomponent, vilket innebär att du kan börja använda den som en kommunikationshjälpmedel. Så du kan börja kommunicera med alla lamporna. Och då kan lamporna göra saker, eller de kan kommunicera med dig och göra vissa saker till dig. Man kan till exempel genom att göra rätt belysning i skolan kan du öka läshastigheten hos barn med 30%. Vilket då kanske kan innebära att du kan få göra en skola där folk eller där barn läser mer och du slipper olika bokstavsbarns kombinationer och så. Alltså vi är lite grann i den tidevarven nu. Vi har det internet och internet och things och så. Allting är uppkopplat och du har ett IP-nummer och så. Och det är precis vad som kommer att hända. Och sensorer är extremt mycket en annan teknik. Och med rätt sensorer och mängd sensorer så kan du ju hela tiden monitorera var du befinner dig och ge dig varningar om du befinner dig i olämpliga miljöer eller på annat sätt ge dig olika informationer som du kan behöva. Så interaktionen mellan människan och de olika sensorerna blir otroligt viktig i framtiden. Alltså man måste komma ihåg att nanotekniken då är det många olika saker. Det är en teknik, jag sa valet nanoteknik nu, nanoteknologi när du tillämpar tekniken. Och du har andra saker, nanomaterial. Det finns en hel del nanomaterial som kan vara skadliga. Vi vet ännu inte vilka av dem som är riktigt skadliga och de som inte är skadliga. Så det krävs väldigt mycket forskning kring de sakerna. Men den nanoteknik vi använder idag, framförallt i våra datorer, den är överhuvudtaget alldeles så att du kommer i närheten av den som konsument. Så där finns ingen risk eller fara det. Men att forska kring säkerhetsfrågor är enormt viktigt. Så nanoteknologin är ju lite grann en så kallad generisk teknologi eller en enabling teknologi. Det är någonting som kan användas alla typer av områden. Allt ifrån datorer då till fönsterrutor och kläder och sportartiklar och cyklar och bilar och allt vad det är för någonting. Och det ger då unika fördelar samtidigt som du då kan tillverka den till lägre kostnader än vad du gör idag. Mer hållbart än vad du gör idag. Så det har väldigt stora tillämpningsområden. Sen har du en del exotiska saker såsom självsökande läkemedel i kroppen som söker upp cancerceller och dödar cancerceller selektivt. Så du slipper göra en cytostatika behandling som du gör idag där du i princip slår ut en människas immunsystem totalt och nästan dödar människan. Så att det finns många fördelar med den, stora potentialer. Och jag tror vi bara är liksom på gränsen av börja kunna skönja lite grann vad vi kan göra med det. Men det är nog nanotekniken är möjliggörande och sen bygger du på andra typer av värden som gör att du kan göra nya saker. Vi tar till exempel det här med belysning till exempel då. Så vi kan ju ha då glasögon på oss till exempel som projicerar en bild på näthinnan. Så att när du ska orientera dig i ett okänt hotell till exempel så har du pilar som visas i marken. De visas självklart inte i marken men de visas på din näthinna så det ser ut som de visas i marken. Som leder dig dit du ska gå. Så det är nya typer av navigationssystem. Du kan ha samma sak i bilarna. Du kan ha nya typer av biltåg och så vidare där bilarna kan röra sig. Och mindre energi för att föra fram bilarna. Lägre friktionsförlust i motorerna. Bättre batterier. Mer hållbara batterier som inte har samma problem som idag med en del av de sällsynta metallerna som används. Rent vatten åt alla.